Vi firar idag ostbågens dag och vi gör det exempelvis med att ringa upp Maria Montazami och säger grattis eftersom du älskar ostbågar, eller hur? Ja, hej, god morgon. Hej. Har du firat ostbågens dag? Ni är ju 9 timmar före så vi kommer att fira när vi vaknar. Men låt mig göra en correction. Ja. Det heter ostkrokens dag. Ja. Vi förstår, eller? Nej, jag tycker inte det. Varför säger du ostkrok? Ja, jag tror det kanske är 50-50 som säger det. Men de hade ju en tävling en gång och då vann ju faktiskt ostbågen. Så man ska egentligen säga ostbågen. Jag tycker vi kan använda båda så här för att inkludera alla på ostkrokbågens dag. Men vad är det du älskar just med den här lilla snackset, Maria? Om jag ska vara riktigt ärlig så har jag ju sagt det förut. Den som är lite sådär annorlunda och fick av någon konstig orsak på sig jättemycket ost. Så det blev en liten sån där skorpa. Och när man sätter den i munnen och det bara smälter så är det så gott. Ja. Det är min favorit. Men hur hanterar du själva doftproblemet som blir på fingrarna? Jag inte torkar det på kläderna utan det är en lätt servett och tvätta mig efteråt. Och sen kanske ta en klunk vatten eller något. Men det luktar jätteäckligt och det är jättesvårt att sluta äta när man väl har börjat. Och det vet vi nog alla. Ja, det går aldrig att äta än. Det går inte. Nej, det är det som är det värsta. Ja, det är det. Du, har du koll på Let's Dance därifrån USA? Herregud, vad alla är duktiga. Jag är så glad att jag inte, eller ja, nu kan jag säga så. Men Jenny, du är jätteduktig och alla är så duktiga. Och jag hoppas verkligen att när jag kommer till Sverige i maj att det fortfarande håller på så jag kan komma och kolla. Ja, annars går det jättebra att heja ifrån Los Angeles också. Jag ska dansa med den här ponydans-jive på fredag. Det verkar dödsvårt. Ja. Tycker du att det är roligt? Ja, men det är det roligaste jag har gjort i hela livet, tror jag. Har du riktigt spänst kropp nu? Trimmar och muskler? Oh ja! Ja, beautiful. Ja. Ja, vad roligt. Men du får ha en riktigt god natt här i Amerika och en härlig ostbågens dag imorgon också, Maria. Detsamma till alla er. Njut och ät hela dagen. Ja, det gör vi. Så ses vi i maj när du kommer till Sverige då. Ja. Kul! Hej! Fantastiskt! Hej då, Maria! Hej, hej!